Så, då var det dags för en ny film om dialoger i vardagen. Vårt tema den här veckan är konflikter. Och en konflikt är när två personer, två grupper, har olika åsikter och de har en konflikt, de kommer inte överens, de bråkar eller har en diskussion om något. Och jag har två konflikter, en konflikt i familjen och en konflikt är på jobbet. Och här har vi en pappa som är arg och hans dotter som också är irriterad och arg. Och konflikten handlar om en familjeresa. Och om ni tycker om mina filmer, gilla lektionen och skriv något snällt. Det hjälper mig och min kanal så att jag kan göra fler filmer till er. Nu börjar vi första konflikten. Vi har mamma och pappa och vi har dottern i familjen. Så mamman börjar. Älskling, vi har bokat en familjeresa till Spanien. Det kommer bli så mysigt. Så hon säger älskling till sin dotter. De har bokat en familjeresa. Det kommer att bli så mysigt. Det kommer att bli så kul. Det kommer att bli så underbart. Det är en hel fras som ni kan memorera. Dottern säger, men varför frågar ni inte mig om jag vill följa med innan ni gick och bokade en resa? Jag tänker inte följa med. Och boka, det är ju samma, man bokar en resa på internet, man betalar för resan och flickan vill inte följa med på resan. Pappan, men vad menar du? Du är ju bara 14 år. Ska du vara kvar här helt ensam i 2 veckor då? Så, vad menar du? Alltså, pappan förstår inte vad flickan säger, han förstår inte, jo, han förstår vad hon säger, men han förstår inte hur hon kan tänka som hon gör, varför hon inte vill följa med. Och hon är bara 14 år och vara kvar, stanna kvar helt ensam i 2 veckor. Ja, klart. Vad är problemet? Ja, klart. Ja, absolut. Såklart. Vad är problemet? Pappan säger, problem? Ja, det är ett problem att lämna dig ensam kvar här. Nu följer du med oss och så är saken slutdiskuterad. Pappan vill inte lämna flickan kvar ensam och han vill inte diskutera mer. Han säger, saken är slutdiskuterad. Dottern säger, aldrig i livet. Finns inte en chans. Nej, nej, nej. Jag ska träffa David i sommar och det finns inget som ni kan säga som kommer att ändra det. David, kanske hennes pojkvän, nya kompis. Mamman säger någonting, hon säger shh, vad ni skriker. Hon vill att familjen ska ta det lugnt, pappa och dotter.
vi kan väl ta det lugnt. Det är så här, Sara, så dottern heter Sara här, att vi är en familj och vi ska väl vara tillsammans när vi har semester. Inte att du är själv här och jag och pappa, vi är där i Spanien. Vi hade ju oroat oss för dig varje dag. Vi hade ju oroat oss. Hon säger att om hon och pappa åker ensam och Sara stannar, så hade de oroat sig. Jag vet att hade är tillbaka i tiden, men man kan också använda om en situation i framtiden. Jag klarar mig nog. Det är ni som vill resa till Spanien och inte jag. Jag har ett eget liv. Mina planer för sommaren är inte samma som era planer. Så jag klarar mig, alltså det betyder att jag fixar detta, det är inga problem, det är inte farligt, jag kan ta hand om mig själv. Pappan är fortfarande arg. Nu gör du som vi säger, annars slutar vi betala för ditt internet och din telefon. Så pappan hotar dottern med att han slutar betala om hon inte följer med. Sara säger, gör som ni vill, men jag är inget barn längre. Ni får faktiskt ge mig chansen att bevisa för er att ni kan lita på mig. Hon vill att mamma och pappa ska ge henne chansen. Att ge henne en chans att bevisa, att visa att mamma och pappa kan lita på Sara, att hon kan klara sig själv. Mamman säger, okej då Sara, du behöver inte följa med till Spanien. Inte Spaninen. Jag har alltid något stavfel här. Spanien. Men du får lov att ringa oss. Du får lova. Du måste lova att ringa oss varje dag. Och dessutom får din storebror komma och bo här under tiden vi är borta. Han kan hålla ett öga på dig och hjälpa dig om det skulle hända något. Hålla ett öga betyder att passa, se så att allt är okej. Tack mamma. Det är onödigt att Johan flyttar hem, men jag antar att det alternativet är bättre än att följa med på resan. Så Sara tycker det är onödigt att Johan, hennes storebror, ska flytta hem. Men hon förstår att om hon måste välja alternativ, det är två alternativ, att följa med till Spanien eller att stanna hemma, men att hennes bror också är hemma, då är det det bästa alternativet. Då är vi på konflikt två. Detta är på jobbet. Här bredvid mig har vi en arbetare, en arbetstagare, och personen i slips är chef. Så här har den anställde arbetstagaren kommit för sent till jobbet, till ett möte, ett jobbmöte. Ursäkta att jag är sen till mötet idag, men bilen var svårstartad i morse. Så ursäkta att jag är sen, det är ett viktigt uttryck som man kan använda. Och sen, bilen var svårstartad. Det betyder att den bilen var svår att starta. Svårstartad. Jaha du, säger chefen. Jaha du, okej. Vet inte chefen, vet inte vad han ska tro. Ja. Och
Det var rött ljus i varenda korsning. Och sen hamnade jag bakom världens långsammaste förare också. Rött ljus. Ni ser på bilden en korsning. Det är när två vägar korsar varandra. Och han kom bakom världens långsammaste förare. Alltså en bil. Person som kör en bil är förare. Och han körde mycket, mycket långsamt här. Chefen säger, jaså du, vilken otrolig otur. Wow, otur. Problem med bilen och sen rött ljus och sen jättelångsamma förare också. Wow. Men han är, chefen är nog lite bekymrad, lite irriterad. Men det fortsätter. Det är så typiskt också när man ska på någonting. Och inte var det lätt att hitta parkering idag heller. Jag förstår inte varför vi inte kan ha fler parkeringsplatser här på jobbet. Så han har många ursäkter. Han skyller ifrån sig nu att det var inte, han hade också svårt att hitta parkering. Typiskt. Det är inte lätt att hitta. Det är svårt att hitta parkering. Chefen säger, det är värst vad du haft besvärligt och tufft då. Besvärligt, tufft, svår situation, många problem. Men om du går hemifrån lite tidigare så har du marginaler för trafiken. Alltså en marginal, en tidsmarginal, att man kanske går hemifrån 20 minuter tidigare. Då har man marginal för olika problem. Och om du är på jobbet i tid så finns det alltid lediga parkeringsplatser. Men det är ju inte mitt fel att trafiken är så långsamt, eller hur? Arbetaren fortsätter skylla ifrån sig. Chefen säger, nej, det har du rätt i, men det är ditt ansvar att köra hemifrån tidigare så att du hinner fram till jobbet oavsett, alltså det spelar inte ingen roll, trots att, eller även om det är mycket eller lite trafik. Detta är första och sista varningen. Så nu hoppas jag att den här arbetaren inte kommer för sent fler gånger. Ni vet att tiden är väldigt viktig i Sverige. Det är viktigt att komma i tid. Men sen, absolut, alla kan bli sena. Men om det händer många gånger, det är inte bra. Tack för den här lektionen, så ses vi i nästa. Ha det bra, ciao!